vandring langt tilbage. Lad os gå tilbage i jordens historie til omkring 300 millioner år før vores tid. Det börjar ju nu. Afrika och Amerika sammen. Melodi nummer 1. Haha. Kissa snart på mig. Byxorna bubbliga. Men att det dåliga. Summa. Så därför tappar jag dem backstage. Men det är okej. Så fin i tutukursen. Det är brast i sömmarna. Och nej, och nej. Så fin i tutukursen. Melodi nummer 2. SJ. Jag får vänta. Vi står still. Biljetter. Avgång halv. Men vi står kvar. Jag får väl melodi nummer 3. Samir Bu-